Vill du ha tillgång till en massa tidningar från hela världen? Då ska du plocka fram ditt bibliotekskort och PIN-kod. Eller om inte du har kortet kan du också använda socialskyddssignumet. Du loggar in och du ser ditt namn. Därefter går du till e-biblioteket och väljer e-tidningar. Vi kan gå till Press Reader. Här ser du tillgängliga tidningar och hur många det finns landsvis. Du kan också kolla enligt språk. Vill vi läsa Västra Nyland klickar vi och vi får bläddra på tidningen så här. Vi kan gå till Brasilien och vi kan välja en godtycklig tidning. Och kan vi inte portugisiska så kan vi lägga på Translate och översätta just den tidningen till exempel engelska.